Ja, hur mycket är då 300 fot i meter? Det finns ju en funktion för det här också. Är lika med konvertera på finska mona. Och då tar vi först variabeln semikolon från enheten fot, från blir ft, och till enheten meter, m. Och där har vi det. 91,44 meter. Här finns en lista på alla enheter som kan användas här.